Kolla med snygga stora hörlurar. Jag testar att streama lite. Se om... Just det. Jag kommer tillbaka. Vad jag ska göra är att jag vill sätta upp kommentarerna på en annan skärm ifall att det kommer kommentarer och jag inte ser dem. I guess this is not how you do it. I'm sorry. I don't know how to do this. Det var jättelänge sedan jag streamade så jag kommer inte ihåg. Vad är det frågan om? Ska jag hamna här? Vad är det här för något ställe? Jag ska inte vara här. Jag ska vara på YouTube. Kan jag få vara på YouTube utan några konstiga undersidor och så bara se om jag hittar videon? Alltså, hur kommer jag till min kanal? My channel. Där är den. Titta. Live now. Oj. Alltså, allt jag vill ha är... Kolla vad praktiskt det är att jag kan flytta runt mitt huvud så här. Kan jag så här... Pop-out chat. Just, det är så här jag brukade göra. Så har jag den på skärmen bredvid. Så, sorry for everything. Får säkert inte stänga den där utan... Men det är så... Tydligen så måste man använda ett Chrome extension för sin lilla Nuna. Tänk att den borde passa bra här uppe någonstans. Men jag gillar verkligen att jag kan flytta runt den för att jag var så orolig. Tänk om jag sätter den här och så behöver jag komma åt den här knappen här bakom. Ja, men då flyttar jag på bilden. Fantastiskt. Sen kanske ni blir helt så här störda över att jag flyttar runt mitt huvud hela tiden. Det är sånt man får ta. Multiple shops are very busy. Nu tänker jag, alltså jag är sån här. Oj. House, sa jag. Ja, och då försvann den där. Oh, herregud. Det var ett tag sedan jag spelade här också. Ja, vad är det igen? Ido, vad är det? Ingenting. Ingenting, nej. Bra. too many guests are trying to use gulpy slush. Jag spelar så... Oh, just det. Kameran är tvärt emot Sims och jag höll på att ställa in den förut. Och jag kom aldrig fram till hur jag ville ha det egentligen. Så här, för att... Ah! Nej, vad är det som händer? Så, settings. Det går så bra för mig. Nu ska vi se, kamera. Det är någonting som är fel. Invert y-axis. Vill jag det? Inte vet jag. Prova det först. Ja. Men kameran är ju så här konstig jämfört med Sims. Så att man kommer ju aldrig bli van vid det här. Till den gör jag ju fel. Så då måste det ju varit fel att ändra på det där. Så. Men det är ju typ X. Jag vill invertera X eller någonting. Jag vet inte. Ja. Ah. Så här i alla fall. And här står det. Too many guests are trying to use chief beef. Nummer 4. Jaha. Och då kan man få upp den här. Så. Vad ska jag ha mig då? Kan jag vara här? Är jag i vägen här? Där kan jag vara. Jaha, och vänta. Nej. Alltså jag tror att jag har så här, jag har en personal här inne. Det står ju en snubbinna här inne. Och man kan ju träna henne om hon inte kan hantera alla de här kunderna. Men hur gör man det nu igen? Jag var jättebra på det här. Sen glömde jag bort allting. Det gick jättefort. Missed sales. Ja, det är ju liksom naturligtvis inte bra. Men. Okej. Någonstans har jag väl park management. Då. Staff. Och sen har jag entertainment. Ja, men...
vendors. Åh, herregud. Men här har ju alla en normal workload. Det är ju jättekonstigt. Och jag ser inte vart... Jag gillade det här spelet jättemycket, men just nu så kommer jag inte ihåg hur man gör någonting, känns det som. Den här kan Margot Richard. Men vem är det då? Just det. Alltså i Sims så floatar ju namnet ovanför. Varför är det så svårt? Ah, ja. Men vi kan väl konstatera att vi säljer för lite hamburgare eller något sånt där. Ursäkta att jag flimrar. Här är min park i alla fall. Vi kan ju kolla på den. Här, det är så fint allting. Folk får röra på sig. Ah, allting är fel. Kontrollen är fel. När man spelar här, då ska man bara spela det här och inte Sims på ett tag. Här har vi en drake som äter upp gästerna. It's the best thing in the world. Kolla. Kolla. Mums, mums. Här. Det är min drake. Ska du kolla? Kom upp. Åh, hej. Åh, oh, den hade upp allihopa. Ja, mamma har byggt en drake som äter upp alla människorna. Visst är det bra? Mm. Oh. Han var lolig. Ditt hår är väldigt kuriöst. Din drake var väldigt rolig. Vad var den? Den drake. Ja, den var väldigt rolig. Ja. Din drake var jätterolig. Det är min drake. Någon har blivit bestulen. Den här personen har blivit bestulen. Pausa. Har jag? Jag har väl sån här... nu ska vi se. Vi har security guards. Oj, jag har en. Alltså grejen är att det går väl inte så jättebra i min park just nu, verkar det som. Så jag kan inte hålla på att investera hur mycket som helst. Men så vi får ju ta den här. Om jag trycker här så kommer jag väl till henne, det är ju inte så bra. Kan jag lyfta upp henne? Honom. Det här var typiskt inte en henne. Det är kanske en hen. Får jag titta om du kan lyfta upp henne? Nicolette, så jag tänkte att han heter Nicolette. Oh, jag kan flytta på honom. Här borta. Åh, herregud, vad det är någon som har stökat ner också. Titta här. Ja. Sånt kan inte... Staff camera. Oj, vad händer nu då? What you doing? Aha, okej. Okay. Så där kunde man göra. Kan man följa den här stackars vakten när den går runt och skiter fullständigt i att någon har blivit bestulen. Han bara, tja, I'm so cool. Men jag undrar varför det går så dåligt finansiellt. För jag tycker att det gick så här ganska bra förut. Men nu går det tydligen inte bra. Men alltså, kolla parken. Här skulle jag vilja gå. Den är inte så jätteutbyggd ännu. Men jag har en del grejer. Nu får vi sluta glo på den här. Han är ju fastnat bakom någon. Så här. Här har vi som sagt drakgrejen. Och flyger här. Och det är livsfarligt. Man kan bli besprutad av en livsfarlig drake där. Det här gillar jag. Man kan sälja så här VIP-pass. Då får man gå i den här kortare kan. Här. Istället för den här långa här. Då blir man ju inte uppäten av en drake. Det är det man betalar för. Och... Titta här, ja. Det är ingen som kommenterar. Jag kommer lägga ut den här videon sen.
Just det, här någonstans kanske jag... Jag ser nog på min skärm egentligen att det inte är någon som kollar. Men det gör ingenting. Jag kommer lägga ut den här videon sen som sagt. Kan du lyfta henne? Oj. Kan du lyfta henne? Lyfta vem då? Lyfta mig? Här? Det går jättebra. Oj, hoppsan. Långt ner menar jag. På mig? Uh-huh. Här? Mm. Mm. Här lyfter du upp till den där vita pricken. Alltså Io, vad vill du? Det här är, den här vita pricken, det är ju... Det är ju inställningar så här som man kan ställa, göra inställningar i spelet. Men just det! Stopp och belägg. Var jag klar ens? Här har jag byggt ett jättefint pariserhjul. Fast det inte är ett pariserhjul, det är mer som ett granhjul. Hela min park heter Grankul. Tycker jag var bra. Här är det väldigt magiskt. Här är det någon liten grunks som ligger och sover. Och här är en häxas stuga i träden. Den lyser grönt på natten. Här den. Nu ska vi se. Men jag hade precis byggt... Oops. Jag hade precis byggt... Hade jag öppnat den också? Ja, det hade jag. Här minsann. Den här, nu ska vi se, det finns inga granar runt den här. Åh nej, tjuven har blivit fångad. Victims had their money returned to them. Jag såg att det var dina pengar så du får dem. Okej. Okay. Matgeek, han verkar rolig. Min kompis tipsade om honom typ igår. Men, för det är därför... Man sätter så här drakar runt köerna och så här. För att annars får man noll på den där. Och då blir kunderna, eller gästerna, de blir så här tråkigt. Men vi måste ha tema för den fantastiska Bergedalbanan. Nu har jag ju failat på mina kommentarer. Där. Oj! Titta! Bara för att jag råkade trycka bort så... Ursäkta, jag ser. Frida, du är inte den enda som tittar. Jag vet minst en till. Ja, du är den enda som tittar nu, ja. Ja, men alltså förut... Ja, men här, titta. Nu, jag ser minsann att det är faktiskt två stycken som tittar. Just nu, det var tre. Det var någon som inte tyckte det var kul, tror jag. I alla fall. Ursäkta min mitt förvirrade planer. Här. Det måste bli granar. Alltså mamma, jag måste pausa. Ja. Jag kommer till zoo. Vad sa du? Jag kommer till zoo igen. Till zoo? Mm. Ja, det var jättekul när vi var på zoo. Ja, men jag vill vara där igen. Igen. Ja. Vi var på parken zoo tidigare. I år. Och det var skojigt. Nu ska vi se. Scenery. Det här granar betyder scenery. Men hur länge har du spelat Planet Coaster? Jag har spelat det kanske en vecka förut. Och sen har jag inte spelat det på hit ganska länge. Så nu är jag förvirrad. Som ni kanske märker. Vad, amerikanska flaggor, det ska vi inte ha. Recent. Vad betyder recent? Betyder det att jag har använt dem alldeles nyss? Eller att det gör det antagligen, ja. Men jag kommer inte ihåg att jag satt ut en himla vas. Men jag tycker vi behöver ha lite träd. Nature. Trees. Ska vi ha... Ska vi se, här är en sån här piratgrej som har väldigt irriterande ljud.
Så kanske något sånt. Vad är det här? More filters. Men om vi ska ha pirater. Oj. Ja. Det där hade säkert varit bra att läst. Just det. Var det den här jag gjorde det? Det var ganska skojigt. Nej, det var ett annat spel. Som jag satte kanoner som sköt rakt uppåt. På. Här kan man inte sätta. Alltså, Shadowplay är lite lurigt. Den sa till mig att den skulle visa kommentarer på skärmen. Men jag kan ju bara säga att det gör den inte. Men man kan tydligen sätta... Alltså det här spelet, jag tycker det är ganska kul. Man kan sätta palmerna. Oj, ja, och då satte man den liksom inte på golvet utan lite sådär floating in the air. Like you do. Men jag tror att man kan... Advanced moves. Rotera. Ska vi inte... Nej, inte surface move heller. Jag tänkte så här att man... Det finns någon så här... Nej. Nej. Ja. Nej. Alltså det finns en kontroll någonstans som jag inte hittar just nu. Som är... Nej. Vad är det här? Engelsknapp. Nej, ska, hur kom jag hit? Kan jag bara få flytta den så här neråt? Use relative axis. Jaha, okej. Okay. Alltså här kan man ju rotera den då. Men jag vill inte rotera den, jag vill flytta den. Åh, gud, allting ska vara så himla krångligt. Alltså, jag kanske skulle ha läst. Banana palm tree. Det finns ju någon knapp, naturligtvis. Inte den. Den här, det är skift. Då kan man flytta ner den så här så att den ser ut som att den faktiskt växer på... Ja, på någon vettig plats, helt enkelt. Så vi gör det med den där också. Ja, det ser ut som att den växer där, eller hur? Åh, så bra det ser ut. Fantastiskt. Och sen kan vi kolla så här, vad... Nej, det kunde man inte. Jag ska trycka här. Så, nu är det 8%. Det måste bli mer. Vad är det här? Select the ride and all sequence parts including... Nej, det skulle jag inte alls göra. Jag måste ju ha mer... Men det är bra att så här saker ändrar sig medan jag har pausat. Nu gick det bra helt plötsligt. Alltså, är det någon som förstår? Whoops. Finances. Hur går det? Det går ganska bra. Åh, jag tjänar pengar. Average month, 3 miljoner. 3 000 står det. 40 miljarder kronor. Och det är mycket pengar. Nu ska vi se. Men... Scenery. Jag har verkligen glömt allting så. Men sånt här tycker jag är nice. Det får mig att tänka på Zelda istället. Nu ska vi se om jag får, om jag kan placera den här någorlunda. Antagligen inte. Jo, det var ganska bra. Fast det är inte riktigt bra. Nej. Vilken knapp var det jag tryckte in? Det var någon så här. Ja, just det. Ja, det får vara så där. Det blir säkert jättebra. Hör ni mig förresten? Oj! Alltså jag måste titta på den andra skärmen för att se att någon kommenterar. Så jag gör det då och då ibland. Hur gammal är jag? Jag är... Det frågar man väl inte. Ja, hur gammal är jag? Jag är 37. Det låter inte rätt när jag säger det. Jag är 14. På riktigt.
Tack för nedräkningen av att ingen vill titta på min stream. Men det gör ingenting. Jag har inte så jättemånga tittare på min kanal. Men det är nog för att jag inte är så aktiv som jag skulle vilja vara. Alltså jag vill göra så många olika saker. Så att jag... ja... Oj. Ska det vara så här? Ska inte den hänga neråt? Hallå? Ja, du tittar. Det är jättebra att du tittar. Men, jo, jag tänkte så här. Alltså, om man hade en mer lite aktiv kanal. Då skulle ju folk kanske hålla sig lite mer uppdaterade. Ja. Det kanske skulle plinga till mer i hela YouTube, om man säger. När jag gjorde någonting. Så att, ja. Det var lite så jag tänkte bara. Typ om man ligger typ på första sidan, då får väl alla på hela internet en notis när man sätter igång en stream, eller? Nu ska vi se. Alltså det går inte så fort det här. 10% fantastiskt bra. Nu får vi sätta ut någonting annat. Specialeffekter, det är fantastiskt bra. Vad är det här? Fireworks. Ska vi ha det? Det kan väl vara kul. Men var ska man sätta den? Egentligen. Jag kan inte sätta himla fyrverkerier mitt i kön. Det blir väl inget bra. Folk kommer ju få huvudet avsprängt. Alltså, ja. Men vi kanske kan jag sätta den... Jag sätter den här, typ. Var satt jag den nu? Lite off-center, sådär. Jag ser ju inte riktigt vad jag gör där, tycker jag. Men nu... Så, jättefint. Oj, kan jag... Kost per trigger. Den kostar varje gång man kör igång den. Ja. Och sen activate och trigger. Jag vet inte vad triggers... Vänta. Det var någonting här i... Ska man ha så triggers någonstans? I don't know. Jag kommer inte ihåg. Vilka YouTubers brukar du titta på? Jag brukar titta på... jag tittade... Igår tittade jag jättemycket på X Urban Sim X. Urban Sims. Fast med X runt. Så här. Hon är faktiskt jättebra. Hon gör jättebra Sims-videosar. Gud, som hon kan prata liksom. Det tycker jag... Alltså, jag vet inte. Jag gillar hennes... storytelling abilities. Jag älskar Sims... vänta. Springston Legacy Challenge brukar hon köra. Men det kommer så sällan just nu. Så nu har jag börjat titta på Chloe's Story. Jag har sett typ 2 avsnitt. Det verkar väl okej. Sen... Vad tittar jag på egentligen? Jag tittar på lite olika. Jag har tittat jättemycket på Kimmy Power och på UFO någonting. Ja, det är hennes snubbe i alla fall. Han körde en så här hobo challenge. Han var ju typ grymt rolig. Och sen men sen tittar jag på en massa annat som inte är Sims också. Så här Good Mythical Morning har jag ägnat mer tid än vad jag tycker att jag borde ha gjort. Pling, pling. Oh, ja. Och sen... Jag minns inte. Ser bara din logo, men inte spelet. Jaha. Hur fixar jag det då? Jag vet inte hur man fixar det. Nej, sorry. Jag vet inte hur man fixar det.
Men kul att du tittade in, Jonathan. Det var länge sedan. Frida ser spelet, så Jonathan får väl bara glo på min logo då. Sorry. Vi ska ha... Jaha, men vi kanske kan göra någonting annat här. Props. Det är bra. Ett ankare. Vem behöver inte ett ankare i sitt liv? Kan jag lägga lite slarvigt här? Åh, så fint. Det blir jättebra. Och så kan vi ha en pilbågsskytt. Nej. Det tycker jag inte. Men... lite vegetariska condiments. Eller vad heter det? Condiments. Lite grönsaker. Alltså... nej, det blir inte bra. Vad är det här för något? What is this? Men vi sätter den här. Är det någon annan än jag som har känslan av att jag bara sätter dit saker för att jag vill få upp den här till mer än 14%? Men jag får med träd ska vara jättebra. Eller stenar ska vara bra. Det har jag hört. Nu ska vi se. Nature. Rocks. Är du religiösa på något sätt? Nej. Jag kallar mig agnostiker. Kan ni googla på vad det betyder? Nej, men det betyder att man inte riktigt... att man inte tycker att det går att veta vad som är... sanningen om livet, universum och allting, utan det kan ju vara på olika sätt. Va? Alla religioner kan ha fel eller rätt. Who knows? Men min favoritreligion, om jag måste välja en, är nog nordisk mytologi. Så om jag måste då, men... Det är lite mer, alltså för mig så är det lite mer så som att det är en trevlig saga. Ska jag titta i ägget? Ja, men vänta, jag måste gå och titta i ett ägg. Åh nej, det är ett monster där inne! Det är Let It Go monster! Ja, där är det. Den är gjord av snö. Den är gjord av snö. Och den är det stämmer. Och mamma, den... Han är jättestor som dig! Men fast mycket, mycket större. Han är stor som mig. Mycket, mycket större. Jaha, så jag är inte stor som ett snömonster. Nej. Vet du hur vilken tur. Stora snömonster är? Nej. Jättehögt. Det är ändå upp till taket. Är de ända upp till taket? Ja! Du, kan du gå och titta dig i spegeln och rätta till dina hårspännen? Hur många palmer kan jag sätta här? Massor! Vi har en liten skog här. Det kanske inte är ett bra ställe att göra den där skogen på. Who knows? Jag vill sätta den där. Varför får jag inte sätta den där? Här. Men var det inte den här knappen? Nej, nu var det inte den knappen. Så. Jag tog din nyckel. Men lägg dem på ett bra ställe i så fall. Vad är ett bra ställe för nycklar? I don't know. Vet inte. Fridas farfar bor i USA. Okej. Okay. Det är lite coolt. Oj, här tryckte jag på väl knappen. Den här vill man ju en massa saker också. Important. Det är massa tjuvar i min park. Jag är inte riktigt säker på att jag gillar det, hörru. Jag behövde dina där. Jag behövde dina nu. Ja. Mamma, det är att stänga min dörr. Mm.
Det kan vara så att jag kanske måste sluta snart. Egentligen skulle jag bara testa om jag kunde streama med bild. Eller ja, spela in med bild. Och det kunde jag, så då testade jag att streama. Men... den där var tråkig. Åh, oh, screens! Kan jag ha en screen? Här, oj. Man skulle nog ha byggt en byggnad först. Kamera. Gör det någonting eller? Tar den så här. Hindrar den tjuvar? Oj. Jag tryckte bort den. Display sequencer. Oj. Alltså det är rätt svårt det här spelet. Kan jag tycka. Jaha. Det är ju julgranskulor. Kan vi sätta dem i palmerna? För det tycker jag verkar vara en jättebra idé. Om man högerklickar så väljer man bort dem tydligen. Alltså, floatar den här bara i luften här, eller? Ja, varför? Men varför inte? Var satte jag den? Alltså, det här är ju... vad ska man säga? Intressant. Jag har ingen aning om hur... alltså, det är lite så här svårt. Jag har liksom en mus som är tvådimensionell. Okej, min mus är inte tvådimensionell. Ja, men ni kanske fattar vad jag menar. Min musmatta är ju typ... ytan på min musmatta är tvådimensionell. Och så ska jag försöka placera ut saker i tre dimensioner. Det är liksom... hur gör man ett bra UI för det, liksom? Jag tycker det funkar... det funkar ju väldigt mycket bättre än vad man skulle kunna tro. Måste jag säga. Oj, vad stor den var. Det gör ingenting. Mm. Jag hoppas de här är snygga nu. Och att alla tycker att det är fantastiskt fint med jättemega julgranskulor i palmerna. Jag tycker det var rätt fint i alla fall. Och eftersom jag heter Julen i efternamn. Vad har du gjort i sommar? Jag har gjort, jo, vi har varit i en stuga i Valdemarsvik. Utöver att vi var på Parken Soda en gång. Det var kul. Och sen i den där stugan så kunde vi fiska. Fast jag suger på att fiska. För att ja, jag kanske inte hade rätt grejer. Och sen med mycket kunde vi liksom paddla ut med en paddelbåt och bada. Gå promenader i skogen. Det var väldigt fint. Så det var väl, sen har jag väl haft ledigt. Jag har motionerat en massa. Nu har jag varit förkyld hela veckan, så nu har jag inte motionerat. Så det... så nu, jag har köpt en sån här. Fitbit. Så... den säger att idag så har jag gått, oj, 300 steg. Fantastiskt bra. Man ska gå 250 i timmen är det tänkt. Men jag har sänkt mitt stegmål för jag gör det. Nu får det basa, jag orkar inte. Oj. Hoppsan. Vad festligt det var här. Jag har ett system. Jag har alltid ett system, vad det än gäller. Jag har ett system för hur man har sin stegräknare. Åh, vi måste åka den här. Det här tycker jag är så fantastiskt. Man kan åka så här. Och den här är också fantastisk. Allting är fantastiskt idag. Jag kan göra mig själv jättestor så här. Så jag vill inte ha mig så där stor. Wow! Tänk om det var så här på riktigt någonstans. På Kolmården så är det nästan. Fast man stannar inte där, man bara åker ner. Ja, mitt system för steg, det är så här att man får fejla sitt stegmål 2 gånger en vecka. Om man fejlar en tredje gång, då sänker jag till den tredje sämsta dagen den veckan. Och sen hela tiden så, eller man kan säga att jag alltid sätter till den tredje sämsta dagen den veckan som jag är i, löpande 7 dagar. Så jag har haft stegmål upp på
typ 11 000 tror jag. Det var ganska bra. Men nu, nu så tror jag att stegmålet är 2500 för att jag har liksom verkligen inte rört mig den här veckan. Jag kan kolla det här. Det trodde jag, ja. Den här, alltså, Fitbit-appen är inte så här jättebra, kan jag tycka. Ja, som sagt. Det här är veckans steg. Det syns ju inte så bra. Ja. Idag har det inte gått många. Det är osynkat, det är därför det står noll steg på dagens. Och målet är 2500 steg. Och det tar man om man typ inte går ut på hela dagen och sen går man ut med soporna. Så det är inte mycket steg alls. Men det är lagom om man är förkyld, tycker jag. Nu börjar det vara bättre, så jag hoppas att jag kan jobba på måndag. Ska vi åka runt här? Har vi åkt? Ja, det har vi har säkert redan åkt här. Så. Det är ju fantastiskt bra. Alltså, de här dekorationerna, vad tycker ni? Visst är det fint? Anyways. Nu försvann min kamera. Undrar varför. Det är så här Chrome extension, så nej, inte där. Det gör inte. Jag tappade bort min kamera på något sätt. Den kraschar väl eller någonting. Men jag ska ändå sluta nu för att jag har annat att göra och vi måste. Jag vet inte om jag ska städa. Jag vet inte om jag orkar. Vi får se. Men så ni får ha det så bra. Ska vi se om jag kan stänga av det här. Hej då! Nej, jag kunde inte stänga av det här.